I dagens video så ska vi gå igenom de fonder som jag tycker är bäst att investera i. Det här betyder alltså inte att det här är de bästa fonderna, utan det är de som jag anser är intressanta att börja spara i ifall det är så att du är nybörjare och kanske vill börja spara i fonder under det här året. Om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Och på Spara Cash så får du lära dig att spara i aktier, fonder och mycket annat. Fonderna som vi går igenom i den här videon ska du se som inspiration och tips, men inte som rådgivning, utan du måste alltid läsa på och fundera på, är det här rätt för dig? Och investera aldrig mer pengar än du har råd att förlora. För om du är en nybörjare och vill börja spara i fonder under en längre tid, alltså till exempel 3 till 5 år framåt, då är det de här fonderna som du ska satsa på. Några nyckelegenskaper som jag tittar efter när jag kollar på de här fonderna, det är att fonden har presterat bra tidigare, att den har en låg avgift och att det är en aktiefond. Det är de 3 viktiga bitarna som du ska titta på ifall du kollar på olika fonder. Och när vi pratar om fonder med låg avgift, då tittar jag på fonder under 1% i avgift. Och det är en helt annan video som vi kan ta en annan gång. Nu hoppar vi in på den första fonden. Den första fonden som jag tycker är bra att ha i ett långsiktigt sparande, det är Spiltan Aktiefond Investmentbolag. Spiltan Aktiefond Investmentbolag, det är en investmentbolagsfond, alltså fonden investerar i andra investmentbolag. Och till största del så innehåller den Investor, men även andra investmentbolag som Industrivärden, Kinnevik och många andra. Och det här till en låg avgift om bara 0,2%. Och ja, du kan absolut köpa de här investmentbolagen själv. Men ifall det är så att du inte är redo för att börja köpa aktier, köp då den här fonden. Den här fonden har jag som en bas i min långsiktiga portfölj. Därför att det är enkelt att bara spara varje månad i den till den här låga avgiften. Fond nummer 2 som jag tycker är intressant, det är Avanza Zero. Avanza Zero, det är en gratisfond som investerar i Sveriges 30 mest omsatta aktier. Och då får du en ganska skön blandning utav stora svenska stabila bolag som handlas över börsen. Det som är bra med den här fonden är att den är helt kostnadsfri. Så du kommer få en stabil avkastning över tid och det kostar dig inte en enda krona. Den tredje fonden som jag tycker är intressant i ett sånt här långsiktigt sparande, det är Avanza Global. Avanza Global är en global fond. Det betyder att fonden investerar i aktier över hela världen. Så då får du exponering mot de absolut största företagen i hela världen. Och det här till en väldigt låg avgift. Och de här 3 typer av fonderna, de räcker kort och gott i en långsiktig fondportfölj. Min egna lilla taktik när man sparar i fonder, det är att det räcker med 3 fonder. Du behöver en Sverigefond, en investmentbolagsfond och en globalfond. Och sen så kan man krydda med till exempel småbolag, teknik eller någon annan, till exempel utvecklingsländer eller vad som. Men det räcker med de här breda fonderna som har en låg avgift och som investerar i 100% aktier. De här typen av fonderna räcker kort och gott för ditt sparande om det är så att du är långsiktig. De passar perfekt ifall det är så att du är nybörjare och bara vill ha någonting att spara i varje månad. Givetvis så finns det alternativ till Avanza Zero, Spiltan Investmentbolag, Avanza Global. Det finns jättemånga bra alternativ och jag har listat dem i min artikel Bästa fonderna på Spara Cash. Så kolla in den artikeln och jag lägger en länk här nedanför i beskrivningen och kommentarsfältet. Så gå in där, för där kan du se fler olika fonder. Det finns sjukt många bra fonder där ute, men det absolut viktigaste som du måste tänka på, det är att du sparar varje månad. Och istället för att försöka leta efter vilken fond som är bäst, försök istället att sålla ut de fonderna som är dåliga. Det gör ingenting om du går 1 eller 2% upp eller ner mer per år eller så. Utan leta istället efter de här bra fonderna, spara i dem hela tiden. Försök inte att byta och så ifall det är så att du inte orkar lägga tid på det. Utan hitta några bra fonder, spara i dem varje månad och gör det i flera års tid. Det är det som kommer göra dig riktigt rik över tid. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon och är det så att du gillar sådana här tips så ge mig gärna en tumme upp på den här videon. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!